Och den i vart fall föreläppig sist intagen replikanten nå är Jussi Ninesto som för övrigt är en av våra gäster, nämligen leder av försvarsutskottet i den finska riksdagen. Varsågod. Tack, jag vill tala finska. Ärade president, tack till minister Eide för en fin presentation och statusrapport. I Norden har vi ju övningar mellan Sverige, Norge, Finland, cross-border training. Det är väldigt nyttigt och kostnadseffektivt säkert enligt alla som deltar, som ministern också sa själv. Och det finns grund att fortsätta. Alltså frågan om Islands luftövervakning är ändå relevant i Finland. Vad är det för relevans för den militära kapaciteten? Eller vad anser ministern, är det ett rent politiskt viktigt ämne att vi politiskt vill visa detta? Borde man till exempel inte ha tankövningar hur man kan få bränsle under flygningen? Skulle det inte vara en bättre övning?